går in i vecka 40, alltså vecka 39 plus 1 idag, för det går byta vecka. Vilket innebär att det är den sista graviditetsveckan så här officiellt, även fast alla vid det här laget och som följer gravid vecka för vecka tror jag har koll på att det inte alltid stämmer där. Utan man brukar säga plus minus 2 veckor ungefär. Och ska jag utgå från mina tidigare förlossningar så lär vi i alla fall få vänta ytterligare minst en vecka till innan den här bebisen dyker upp. Tjejerna boar med mig för fullt och förbereder sig på sitt sätt inför att få ett litet syskon. Så det är väldigt mycket tankar och funderingar. Livia har senaste veckan varit väldigt, väldigt mycket med sina dockor. Att hon bäddar ner i babyskyddet och byter blöja och Matilda räknar ner och kommer att visa hur långt det är kvar. Så att man märker verkligen hur nyfikna och förväntansfulla de är här hemma. Längtar du efter bebisen? Vår bebis? Vad tycker du bebisen ska heta då? Pippi Soppor. Ska bebisen heta Pippi? Är det lillasyster eller lillebror? Lillebror. Är det lillebror? Tror du det? Ja, vi får se. Snart får vi veta det. Jag var spannmorskan i början av veckan, mätte SF-måttet som var 34,5 och lyssnade på hjärtljudet som rusade iväg så där högt igen, så att jag fick göra 3 kontroller. Det är fortfarande rörligt, men det är längre ner än förra gången. Det tycker du? Ja, för det var väldigt högt förra gången. Annars har jag allting färdigt. Förlossningsväskan som ni såg förra avsnittet packad. Jag försöker faktiskt ladda med kolhydrater och massa kalorier. Onyttigt, men så här gott nu inför det sista. Jag försöker också ta det lugnt och passa på att träffa vänner och umgås med barnen. Men jag känner mig väldigt redo. Alltså från att ha haft ganska mycket så här mått dåligt över det som ska komma eller känt en viss oro här för ett par veckor sedan och så mentalt oförberedd, så känner jag mig faktiskt nu redo och se vem det är som har bott i magen de senaste 9 månaderna. Så här ser magen ut i vecka 40, 39 plus 0 idag. Så ja, glöm inte att lämna en kommentar, gilla och dela, så syns vi nästa vecka. Hej då!